när du första gången kliver in där så var ju du ny för en del av spelarna. Hur tas man emot då? Eftersom du kommer ändå från, jag menar, en del kanske öppnar för dem, men alla kanske inte har stött på idrottspsykologi på det sättet. Nej, det är rätt, och jag vet ju så här i efterhand att några spelare kanske var lite skeptiska, för man har en viss bild över vad mental träning handlar om. Men jag upplever ändå att vi pratar ganska konkret fotboll, och då når man ofta spelaren. I modern idrottspsykologi så pratar man också mycket om konkreta beteenden, så att man definierar om till exempel ett begrepp som självförtroende i konkreta beteenden, så blir det ganska tydligt för spelarna. Alltså när du... Kan du konkretisera för mig så även jag fattar? Ja, men om man har en spelare som när man spelar med bra självförtroende, så kan ju det låta lite klyschigt, och då brukar man kanske prata mycket på plan, man går in i närkamper, jag vågar utmana i rätt lägen, jag vågar avsluta. Och då innebär ju det att i varje aktion på plan så är liksom psykologi med på något sätt, att ha mod att gå in i nickduell och så vidare. Så att fånga spelarna med att prata konkret fotboll, vad händer på plan, och att de jobbar med psykologi på plan varje träning. Det handlar inte om att man sitter i en klubblokal tre gånger och har teori någon annanstans, utan vad händer på plan som har med psykologi att göra. Och även utifrån lagperspektivet då, vad händer utifrån plan eller på plan där vi liksom kan hjälpa varandra till bra aktioner. Så att det känns som att, även om det kanske inte låter så konkret, så har fångat spelarna med att vi pratar fotboll. Och sen har ju också en del varit i att låta spelarna bli delaktiga i processen. Alltså de här gruppträffarna har ju inte Janne och Peter varit med på, utan det har ju oftast också legat i programmet där Janne och Peter har hunnit haft hur vi ska spela, och anfallsspel och försvarsspel. Och då finns det ett forum där de själva får diskutera ihop. Alltså, har vi förstått rätt? Liksom, vad är det vi ska göra tillsammans? Och nu har ju Janne och Peter ett ledarskap där spelarna ändå liksom vågar prata med dem. Men det finns ändå en möjlighet att ställa dumma frågor till varandra och lösa men saker. Men utan liksom. Janne och Peter då med dig? Ja, i rummet. Så att, kanske. Har du tillräcklig fotbollskompetens, känner du, att du kan hänga med? För att, jag menar, om man just ska fråga, har jag fattat matchplanen rätt? Ja, alltså, lite fotbollskompetens, men grunden blir ju mer att efter de här gruppträffarna kan ju jag säga till Janne och Peter att det här behöver ni förtydliga kanske. När ska vi sätta in press? Eller vad? Men då blir det inte så här att en individ blir uthängd att ha frågat, utan det här kom fram i grupperna, så att imorgon på teorin kan ni väl förklara det här eller förstärka det här. Så jag svarar ju inte på hur vi ska spela fotboll, det är ju Janne och Peters. Ja, utan du kanaliserar mer den oro eller den frågan. Ja, eller om det dyker upp någon fråga. Hur många gånger har du känt under VM-kvalet att det var tur jag fick fram från spelarna det till Janne och Peter? Ja, inte så ofta ändå, utan snarare kanske tvärtom ett kvitto på att de med budskapet har nått fram. De har förstått hur ni vill att de ska agera i försvar och anfallsspel. Och själva den processen tror ju både Janne och Peter och jag på, att det finns ju teorier kring självbestämmande motivation, alltså att jag känner delaktighet och att man får med och påverka. Och det får de ju göra även under andra teoripass, men just de här gruppträffarna har ju verkligen handlat om det. Att de får vara med och komma med idéer och tankar, och sen är det ju ändå i slutändan Janne och Peter som bestämmer, självklart. Jag pratade med någon spelare som sa det att liksom, om vi sitter i en lagdel och pratar, och sen så på något sätt sammanfattar du att du får till någon slags slutkläm, att ni diskuterar fram till det och att det var liksom värdefullt. Ja, så är det också, att in mot matchdagen sen så brukar jag sammanställa vad alla grupper har sagt, för det blir ju någon form av mental matchplan då. Så under Italien-matcherna så fick de ju någon övning som kanske låter lite märklig, men alltså att om man låtsas att det här playoffet har redan varit, hur vill ni tänka tillbaka på playoffet? Alltså, vad har ni gjort? Hur vill vi uppfattas som lag och så vidare? Då dyker det upp massor med bra saker. Vad dyker upp då?
Nej, men rent lite mer en riktning i hur man vill uppfattas. Då kan det ju vara att man vill uppfattas som en enhet, ett lag, jobbar hårt för varandra och lite så. Man och då, såg inte sig själv i någon segerfest i omklädelsen? Nej, inte så mycket så faktiskt. Jag styrde väl kanske diskussionerna mer kring själva utförandet. Liksom så. Och då blir ju följdfrågan som jag kämpar väldigt mycket för. Det, ja, men vad innebär det här då i konkret? Alltså, om vi ser matchen, hur kan jag se att ni jobbar som ett lag? Vad gör man konkret? Och det tycker jag generellt, även när jag jobbar med tränarutbildning, att vi inom svensk fotboll kanske slänger oss lite med uttryck som att vi ska ge energi och vi ska visa attityd och vi pratar om karaktärsspelare. Men för att jobba med lag och prestationer och beteenden måste vi bli mer konkreta. Vad menar vi när vi säger att vi ska in och ge energi? Hur gör jag det då? Liksom, att få spelare att tänka till. För det är först då vi kan ge feedback egentligen och stötta varandra i det när vi vet hur vi ska agera.